Ärade fru talman, först ett tack till rapportören. Det är ganska lätt att hålla med hans konsekventa linje. Men ibland kan det också löna sig att kasta en liten blick bakåt i tiden. Det gör vi för att förstå när problemen egentligen har börjat. Den gamla goda tiden i Europa slutade kring 1973, men av gammal vana levde nästan alla stater efter det på skuld i förhoppning om att de goda tiderna skulle återkomma. Efter de goda åren inträdde en tid som man kan beskriva som ett begränsat handelskrig där man skaffade sig små övergående fördelar genom att devalvera mot varandra. Den perioden tog slut med EMU och övergången till euron. Nu för samma begränsade handelskrig med skattepolitiska medel. Den konkurrensen skadar oss alla och undergräver det behov, för att nu använda oss av Robert Schumanns ord, det behov av de facto solidaritet mellan Europas medborgare och Europas länder vi egentligen behöver. Ett speciellt fall i dagens Europa är Grekland. Det är svårt att exakt mäta arbetslöshetssiffrorna i en ekonomi som fortfarande sjunker. Men de siffror vi ser är förskräckande, med en ungdomsarbetslöshet på 56%. Vi är skyldiga våra europeiska bröder och systrar lite mer än vad vi nu vill ge dem. Tack, fru talman.